Ja. Ja, han mår så jävla dåligt. Jag var inte illa, men han är... Ja, otäckt att säga, men han kommer inte må bra på ett tag. Det är jäkligt tråkigt. Är det redan konstaterat? Ja, han är ju... Han var liksom väck, borta. Ingen kontroll över sin kropp eller någonting. Utan han var väldigt illa däran. Har du någon som helst tips på självbeteende? När jag var inne och pratade med honom så kunde han inte ens prata. Eller jag försökte kommunicera med honom. Och då har läkaren på att ta hand om honom också. Så att, det var ingen bra känsla. Man skulle inte få honom hemma på det. Jag pratade lite med Logik och han sa att han bara gick på bröstet, att det var olyckligt att det blev som det blev. Vad säger du? Jag har ju liksom tycker att man inte ska uttala som andra spelare, jag har ju sagt det. Men vad jag vet är att han har varit avstängd 3 gånger på 40 matcher tidigare. Då kan man väl lägga ihop 1%. Men i det här fallet så tycker jag att Novik kliver in och spelar mot pucken. Pucken är ju där. Så det, men det är en dålig vinkel från bevi. Men varför kan ni aldrig erkänna en huvudtackling? Alltså, det var sjukt dåligt gjort. Men vad, du säger att han sträcker sig efter pucken. Han sträcker sig efter pucken. Ja, och sätter upp armbågen och träffar honom i huvudet. Han gör så här. Ja, nej, men det kan inte jag se på de bilderna jag har. Ni kanske har bättre bilder. Att det ska annars vara så jävla svårt igen. Annars skulle jag erkänna om det var så. Jävla feg. Va? Feg är du. Varför det? För att du inte törs erkänna när du spelar. Men jag har sett bilderna, vad ska jag göra? Titta ordentligt. Ja, ni kanske har bättre bilder än vad jag har sett i alla fall. Ni har precis samma bilder som vi har. Ni har datorer med, ni kan ta fram bilder varje gång. Absolut. Ja. Ja, jag vet. Stå för någonting någon gång. Så jävla fega allihop. Aldrig vågar stå och säga någonting. Har vi några frågor om matchen i övrigt? Om vi bara ser från tacklingen. Då tackar vi dagens tränarduo.